nu är det jul igen, ja nu är det jul igen, ja nu är det jul igen och nu är det jul igen och så tar vi andra hållet. Och granen står så grön och grann i stugan. Men vad är den sköna granna frugan? Ja, nej, någon fruga har vi inte. Och då får man dansa själv. Jag får önska mig ett paket kondition nästa jul. Ja, det var ju dags för veckans tävling, för dragningen. Och istället för paket så ser ni att jag har lagt lappar här. Och då har vi ju den blivande vinnaren någonstans. Till exempel där. Och svaret på frågan denna veckan, det var ju vem damen som står på den där bilden är, som också har varit med i en svensk tv-såpa med samma namn som ett känt idrottslag. Och det var ju 3 Kronor och det var ju Katrin Hansson som är det rätta svaret. Katrin Hansson. Och vinnare är ingen mindre än Stefan Olsson från Västerås. Grattis Stefan! Nu kan jag och Stefan dansa ju. Kom igen Stefan! Granen står så gröna gamla stugan och nu är det jul igen. Kom igen! Nu är det jul igen. Det var inte sant.